Jag vill förklara mig, vill inte stå upp för min ideal. Inte heller försvara mig, vill varken vara svår eller kall. Så vad vill jag då? Det är enkelt att förstå. Jag vill bara sitta i benen i kors. Och varför vill jag det? Det är inte svårt att se, för att du sitter bredvid, jag förstås. Jag vill inte beveka dig och göra någonting du inte vill. Men inte heller förneka mig och påstå att jag inte duger till. Så vad vill jag då? Det är enkelt att förstå. Jag vill bara sitta med benen i kors. Och varför vill jag det? Det är inte svårt att se, för att du sitter bredvid, jag förstås.